tänker på honom, bara, du kör, går ner, du kör. Ja. Så. Tack så. Jaha, så tror jag att det är något. Nej, ska vi rita på det? Gör så som jag kan. Jag sitter och stickar en provlapp och lär mig ökningar inom stickning. Okej, hej! Jag heter Elin Gard och jag går etisk modedesign på Apelrydsskolan. Och det här är mitt pennfodral, som jag har sytt under en av våra textillektioner. Ja, jag tänkte visa vad som finns inuti. Vecklar upp snöret och sen så rullar man ut lite så här. Och så har jag alla mina saker som jag, majoriteten har jag fått från skolan. Det enda jag behövt köpa är två egna fineliners som är tunna svarta pennor. Och det här kommer jag använda under alla bildlektioner men även formgivningslektioner och sen ibland på textil, färg och form när vi ska anteckna och skissa och så. Ja, det var mitt pennfodral. Idag har jag justerat mina mönster på min testplagg som kallas för poil, vilket är min korsett inför modevisningen. Jag heter Mona och går EMD 21. Nu går vi, ja.